Ja, då sitter jag här med våran lagkapten Martin Johansson i ÖFK och nu ska vi kolla här Facebookfrågan som vi har gjort. Och det är många är ju intresserade av vad Martin gör och jag har ju faktiskt varit är på Martins kontor här. Vad sysslar du med på fritiden förutom fotboll? Fritiden har jag inte så mycket av, men förutom fotbollen så jobbar jag på Steve Perman Sport Travel. Kort, väldigt mycket sport. Så man kan säga att mitt liv handlar om väldigt mycket sport. Jag känner ju både dig och din far Bernt här och ni är ju riktiga sportnördar helt enkelt och det sitter i generna kan man säga helt enkelt. Ja, det kan man säga. Det var en del av uppväxten, så att säga. Men åter till det här, anledningen att vi gör den här intervjun med Martin är ju att vi har lagt ut på vår Facebook-sida där ni supportrar och medlemmar kan ställa lite frågor till Martin helt enkelt. Och vi har fått in några stycken här som jag tänkte ställa till Martin och så ska ni se vad ni får för svar helt enkelt. Vi har ju fått från Lena Johansson här. Vilket pris har varit det roligast för din del? Årets spelare eller publikens favorit? Årets spelare första gången var nog det som var roligast för min del. Det var 2004, så det är några år sedan. Men då var det väl många spelare som man hade sett upp till som hade fått det tidigare och få det själv var väldigt roligt. Men nu, det nya priset är såklart roligt att få publikens pris, för då vet man att det uppskattas det man gör även av publiken och inte kanske bara av tränare eller lagkamrater. Och även Anders Björk här har ställt en liten fråga vad målsättningen är inför säsongen 2012. Ja, Daniel Kindberg gick ut och proklamerade i tidningar att vi skulle vinna serien, så att det är väl inget annat än det som räknas. Skämt åsido, men det är väl självklart är det ju, först och främst är det väl att kunna bli, känna att vi anpassar oss till Division 1-kostymen och ta på oss den rätt fort, och sen så får vi framtiden utvisa. Men det är ju den gamla klyschan att man tar en match i taget, och jag tror vi har kapacitet att vinna mot alla lag i Division 1. Från tiden jag var i Division 1 senast så tror jag inte det är något lag som har tagit ett jättestort kliv, och den kapaciteten tycker jag att vi har, att vi ska kunna vinna mot alla lag, och lyckas vi med det så är väl en serieseger i hand. Anders ställde även en fråga om hur ska ni undvika att hamna i bottenstrid som tidigare säsongen, men det är väl lite grann som du var inne på där, hur få lite kontinuitet då gissar jag på sådana grejer. Ja, jag kan bara gå tillbaka och jämföra med tidigare år. Vid den här tidpunkten tidigare år, det är nog november nu då, så kanske vi har haft fem, sex spelare klar. De senaste åren har vi knappt någon tränare varit klar heller, så det har varit väldigt turbulent. Dagsläge har jag läst att vi har 18 kontrakterade spelare. Ledarstaben är så i stort sett detsamma som föregående år, vad jag vet. Så att bara det tycker jag är ett svar, att vi ska försöka undvika nedflyttningen, utan vi har en otrolig bas att stå på inför det kommande året i Division 1. Även en liten rolig grej här. Vi har ju ett bra samarbete med Adidas som en av våra samarbetspartner och du har fått pröva den nya konstgrässkon som de har tagit fram. Ja. Hur var den och är det någon skillnad mot för kontra grässkor helt enkelt? Jag testade bara en kort stund, men det jag kände var att det var väldigt skönt. Det kändes nästan som att man var ett med konstgräset, där de tidigare grässkorna kanske har varit mer att man hamnar lite ovanpå. De tidigare konstgrässkorna var lite, vad ska man säga, kändes nästan som att man hade haft en stövel på sig, men det kändes inte de här. Så att jag tror de har hittat ett bra koncept. En annan rolig grej är att det finns ett ställe för chip, där man kan stoppa in ett chip och man kan kolla, ja, hur långt man springer, topphastighet och så vidare under en träning eller match. Det är en rolig grej som man kan göra med skor. Och i våran serie nu som vi har börjat här med Facebook-frågan på Östersunds FK så ska den som blir intervjuad få skicka vidare till nästa spelare och även göra en liten klurig fråga till honom har vi eventuellt då. Vad har du för funderingar Martin på den? Ja, jag tänker skicka vidare till vår karismatiska Brian Wake, som ofta är här på kontoret.
och fråga om han inte har något bättre för sig än att hänga på mitt kontor på dagtid. Okay. Så vi får se hur han besvarar den. Ja, men då får vi tacka så mycket för intervjun, så ses vi på Jämtkraft Arena nästa säsong. Ja, det gör vi. Bra. Tack.